Linus här. Tänkte göra en snabb liten boxhoppning av Ultimate Masters. Så här kom den från webbhallen. Inget plast, ingenting, men rätt antal paket. Hoppas på något gott, det gör man väl alltid. Ta den sist. Dark Depths direkt, coolt. Ja, ingen. Rätt upp där. No. Ja, hittills går det bra. Colonnade, ja. Eternal Witness, Chainer's Edict, oj. Jag har mail samples, jaha, okej. Goryeo. Gurktyg. Ritual. Good almost reach, you know? Lägger vi där faktiskt. Ja, kanske inte där, men... Där. Glöm. Boken. Korn jag behöver. Nej, korn.
Den var inte så dålig den heller. Och Torben går ju efter. Ja. Just. Hållest fast. Ja. Bra. Bra. Två sådana är bra. Igen nu, Karin. Ja. Den är klar prick. Sista gången. Moi.